Jag vill gärna ha ett rent utgångsläge liksom. När jag ska bevaka den här sopstationen lite senare. Vad har folk köpt? Är det någon som har köpt en ny keyboard? Ja. Stackars deras grann här. Då ska vi se. Där hade vi den. Hallå? Oh. Ja, det här ska ordnas alldeles. Var inte det. Det är ingen fara, gumman. Det är ingen fara. Så. Ska vi se. Nu kommer en kille här, Alice. Ska vi se vad han gör. Hallå där! Hallå där! Stopp i lagens namn! Du förstår, det där är bara pappersförpackningar du får lägga där. Till med något? Jag hjälper till med då, ja. Jag hjälper gärna till om det är något särskilt, om du har några frågor eller om du känner dig osäker vad som går i vilken sån här låda. Ja. Och där har vi den, ja. Där har vi den. Ja. Ah, den här är svår. Vet du, det här är ju alltså sånt här tråg. Det finns inte utrymme här för det. Men vet du vad jag gör? Jag tar hand om det åt dig. För att det finns ingen där man egentligen ska slänga den här. Nej, den tar jag också. Jag tar den också, jajamän. Den är plåt. Ja, nej, ja, det är plåt. Det tar vi här borta. Vill du att jag ska vi göra sällskap bort här med burken? Ja. Ja. Återvinner du mycket? Nej, är du nog? Du återvinner du mycket? Är du noga med det här? Ja. Ja, det är du, ja. Ja. Ja, nej, men det ska man ju vara, eller hur? Jag tror det slarvas mycket. Vad är din uppfattning? Det tror jag också att det är. Ja, här har du din kanon. Tack så jättemycket för gott samarbete. Det var trevligt att träffas. Ja, mjukplast ska man åka med till den riktiga återvinningsstationen om det inte finns möjlighet att slänga det här. Så att det är lite synd, men det är bra. Nu utövar vi påtryckningar så kommer det hit lite mjukplast. Ja. Tack snälla herrn. Ha det gott. Tack, tack. Ja, nu fick vi med oss lite sopor hem, Alice, men det var det värt. I ordningens tecken. Jag tycker att jag har gjort en god insats. Jag har styrt upp här renlighetsmässigt framför de här olika grunkorna som jag har valt att kalla dem. Jag har lockat hit nya gäster. Jag har hjälpt de som har kommit. Jag vet inte vad mer man kan begära riktigt av en sopspion som är liksom snäll. Jag vill inte skälla. Jag hade ju kunnat skälla ut den här snubben istället nu när han la i sitt köttiga tråg någonstans här på fel ställe. Men nej, det ligger inte för mig. Inte alls faktiskt. Hej, hej! Hej! Så här är det på Södermalm. Trevligt, alla hälsar på varann och är glada och positiva. Så har vi det här. Jag tror att jag avrundar med det och går och tar en svalkande dusch faktiskt efter att ha tagit fram alla vinterkläderna. Hej då, sopstationen! Hej då! Det är ju en jättebra dag, Alice, eller hur?